flera spelare med sig här nu. Djurgården kan kontra farligt. Walker är en av dem. Ceesay kommer här. Ranégie finns där framme. Walker tittar upp. Ja, där finns El Kabir. Och där finns Odunga! Och där är Kristensson. Och ingen straff för Djurgården. Vilket läge Mark Dempsey. Djurgården menar att det är knuff i ryggen på Ranégie från Persson. Som lever farligt här, Johan Persson. Ja, det där är så svårt att bedöma. Alltså, att se det här härifrån och veta hur mycket kontakt det är och hur situationen är.